Hej allihopa, välkomna till det här avsnittet som ska handla om mastering. Jag tror att detta begrepp har ni alla stött på där ute, och frågan som vi ska ställa oss, är detta någonting som alltid ska finnas? Hur ser jag på mastering, och kommer det hjälpa din musik att bli fantastisk? Så det ska vi prata om idag. Men vi börjar lite grann från början då. Vad är mastering? Om man ser på mastering för 20 plus år sedan, så är det en helt annan sak än som det är idag. För då var det ju så att du kanske gjorde en skiva på 15 låtar, och du ville helt enkelt i masteringsprocessen att hela lyssnarupplevelsen skulle bli lite mer trevlig och behaglig. Så att hade du en låt som var dov, så ville du platta ut det lite grann, för att du hade en annan låt som var väldigt bright, ja då drog du ner det lite grann så att de hamnade närmare varandra. Och kanske hade du en låt som var väldigt svag och en som var väldigt stark, ja då justerade du det återigen så att hela lyssnarupplevelsen blev lite mer behaglig. Nu för tiden dock är det något helt annorlunda. Nu handlar det om att din låt ska matchas mot de andra låtarna som redan finns på radion eller på Spotify eller liknande. När det gäller volymer, frekvenser och balans på lite olika sätt. Så det är det handlar om i den moderna masteringsvärlden. Och detta är lite grann tumregler som man kan bry sig om eller skita i, men det är ofta så det görs. Så jag tänkte visa idag på ett exempel hur man kan gå tillväga om du ska mastra din låt. Okej, då är vi i studion och jag ska visa på ett sätt att applicera mastering som jag gör ganska ofta. Och det bygger ju alltid på att du lyssnar på vilket grundmaterial du har. Du ska aldrig någonsin slänga på saker bara för att du kan, för att du har massa prylar på din dator. Gör inte det, utan lyssna alltid först och se vad behövs här. Och i det här fallet så har vi en demo från 2000, det är ungefär 10 år sedan som den här gjordes, och med allt vad det innebär i demoväg då. Så att vi ska börja med att lyssna lite grann på vad vi har. Detta är en del av låten. Vi kommer direkt in i bryggan innan refrängen här. Så ska vi se. Och så vidare. Ja, det vi kan lyssna här för då, det är att jag kan tycka så här, att här finns det lite frekvenser som sticker ut på ett obehagligt sätt. Harshness, alltså 3-4 kHz ungefär. Och sen så har vi lite, ska jobba med det här skaket lite grann. Och sen har vi liksom, det finns ingen riktig, det finns lite bas, men det finns ingen riktigt liksom botten här i bröstet tycker jag. Så vi ska se vad vi kan applicera för att liksom rädda upp detta lite grann. I en drömvärld så behövs inte mastering enligt mig, utan om mixaren har gjort ett jättebra jobb så är det liksom bara good to go. Möjligtvis att man justerar totalvolymen lite grann för att liksom få upp det till standard. Men är mixen bra, då är den bra. Så att lägg inte på saker bara för att ni kan, för att jag vet att ni har grejer hemma och jag vet att ni är sugna på det också. Okej, så att vi ska försöka tänka så här. Men det finns massa olika sätt att göra detta på. Och detta är ett lite förenklat sätt som jag ändå brukar använda väldigt ofta. Och det handlar om att först så tar vi bort det som vi inte vill ha. Okej, så att vi börjar med det. Och i form av EQ. Vi slänger på en EQ, vi tar bort analysen. Och så lyssnar vi lite till. Okej, jag kan uppleva att det finns lite för mycket rumbleness då. Och det är någonstans här runt 200-300-400 hertz. Vi drar ner där lite grann. Jag har bestämt mig för att använda mig av inbyggda pluggar som finns i Logic här. Bara för att liksom att så många som möjligt ska kunna hänga på detta. Och har du ett annat operativsystem? Nej. Har du ett annat musikprogram ska jag säga, så finns det ju det saker som är inbyggda och de fungerar ungefär på samma sätt. Så att häng på där. Så att detta ska inte vara liksom en fråga om att man har köpt massa dyra grejer eller inte. Det går att ju fixa ändå helt enkelt. Mm. Någonstans här kring. Vi gör så här. Vi lyssnar lite grann genom att göra en reverse grej här kring EQ:n. Att vi trycker upp den istället.
och se vart vi kan öka på det här jobbiga frekvensen som är uppfattas lite mullrigt, mulligt, ja, rumble. Oh, see, this dream will rise up through the daily. Någonstans där, va? Och så drar vi ner på samma frekvenser. Kanske 2 decibel någonstans. En tumregel tycker jag är när man jobbar med mastering. Det är att så små liksom, rörelser som möjligt. Så små tweaks som möjligt. I det här fallet så är det ingen perfekt mix. Detta är en demo från början. Och då kanske man får liksom skruva lite extra. Men var försiktig, för att när du ändrar i någonting på mastern, då kommer alla de instrument som har det frekvensmaterialet, till exempel här, få det och öka i det. Och då blir det, kan bli jättebright om du ökar frekvenserna där uppe, eller tvärtom. Också så tänker jag så här, vi ska skära av lite grann i de låga frekvenserna här. Ofta behöver man inte så mycket runt, ja, under 40. Och redan här nu så gör vi ett litet lyft i de höga frekvenserna. Jag tycker att det behövs. Så vi ska se här vad vi kan hitta. Spola fram lite till refrängen. Okej. Sen upplever jag också att det är lite harshness. Oj, den ska inte jag ta bort. Harshness runt omkring. Vad ska man säga, 3-4 kHz då. Så vi ser vad vi kan hitta där, om vi kan dra ner det området lite grann. Ska vi tvärtom här då? Refrängen. Det är någonstans, va? Just let go of the impossible for a while. Bara lite. Baby, turn it on that radio. Som sagt, den här mixen är inte perfekt, så här gäller det att vi jobbar, kan jag säga, för att få det liksom okej. Okay. Sen då så tycker jag att det finns en anledning att tämja de här pikarna som finns lite grann. Och vi gör det på ett väldigt enkelt sätt. Vi tar en kompressor. Jag vill använda någonting som är lite långsammare, så vi tar den här fjärde kompressor, Classic VCA-kompressor. De är lite olika, de jobbar med attacken lite olika till exempel. Vi sätter en ratio på 2:1, alltså det är en ganska svag. Varje decibel som kommer in under tröskeln drar den ner. Varje 2 decibel så drar den ner till 1. Och så ska vi se om vi kan få tröskeln då på kanske -3 decibel. Är det bra att göra det på det stället som är starkast helt enkelt, så man inte tar på de lugna partierna, för då blir det lite galet i refrängen om det är en sån typ av refräng. Just let go of the impossible for a while. Baby, turn it on that radio, you will see. Det är någonstans, va? Sen tycker jag att det saknas lite andra frekvenser faktiskt. Och vi ska försöka hitta de frekvenserna som vi vill få upp här. Återigen, det här är ingen perfekt mix, utan här gäller det liksom att tänka, vad är viktigast här i sången eller i låten? Och jag tycker att det är sången som saknar lite grann av det här presence-läget som är kanske någonstans runt 1-2 kHz ungefär. Vi testar och ser om vi kan få lite mer liv runt de, i låten med de frekvenserna. Just let go of the impossible for a while. Baby, turn it on that radio, you will see. You will never fix the world before tonight. Lyssnar ni där noga nu, så hör ni att sången helt plötsligt bara kommer fram väldigt tydligt. Så det gör stor skillnad. Jag skulle vilja öka på översta frekvenserna lite till faktiskt. Nu är jag väldigt försiktig här. Vi testar. Där någonstans. För och efter. Just let go of the impossible for a while.
Helt plötsligt blir det lite lenare, liksom lite happy face EQ. Kan vi prata mer om en annan gång. Sen så tänker jag så här, nu har vi tämjt pikarna lite grann. Vi ska göra det lite ytterligare här nu då med jobba med kompressor en gång till efter den andra EQ:n. Så vi laddar upp en ny, och för liksom lite kul så ska vi ta en annan typ av kompressor. Vi tar en FET-variant helt enkelt. Stänger av auto gain. Och vi kan köpa auto-release faktiskt där, så gör vi det lite enkelt. Nu ska vi hitta lite mer karaktär här i låten. Så vi sätter en ratio på kanske lite mer. Och så kommer vi krana så att vi får upp liksom en ner i tröskeln kanske också på 3-4 decibel. Och se om det gör någon skillnad för soundet. Och så testar vi lite grann att ändra attacken lite grann och se vilken skillnad det blir. Någonstans där tycker jag vi börjar liksom, vad ska man säga, ibland så pratar man om en tavla som är lite suddig, och så liksom börjar man greja och fixa, så blir det lite mer tydligt liksom. Jag tycker faktiskt att vi närmar oss det nu. Och sen är det så här också, när man håller på och lägger på lite olika kompressorer, alltså dynamiska processorer, så är det lätt hänt faktiskt att man ökar på eller förlorar mycket av basen. Så vi ska se här lite grann om vi kan dra av ytterligare lite grann av det sub-sub-basläget här. My dream of spring. Så kommer jag öka på med ytterligare en EQ lite grann runt 100. Jag tycker det saknas där lite grann. Det är alltså, sen börjar låten om. Och sen slutligen då ska vi ha en limiter på här då, tänkte jag. Och hur ska man tänka kring detta då? Jo, men jag brukar sätta liksom output-nivån här på minus 0,2 är ju liksom, ja, vad ska man säga, lite standard när man skickar iväg låtar och så vidare. Jobbar man med videos är det lite andra grejer, och det finns lite olika regler kring det. Men om vi börjar där och så ser vi, kollar vi på reduction här. Vi ska ha ner reduction på kanske 1,5 dB någonstans. Vi kör det starkaste delen av låten. Just let go of the impossible for a while. Har vi fått upp volymen ganska mycket som ni hör här. Låten var väl halvstark i början, men den hade lite peaks liksom. Ganska vanlig grej att du får material som har mycket av de här peakarna. Alltså det är de högsta delarna som ni ser här på de här liksom nålarna längst upp där, va? De är nästan ibland hela vägen upp till taket. Men det känns ändå inte starkt. Ja, då gäller liksom att tämja ner dem lite grann och sen lyfta upp det andra, och det är det som ibland kallas för RMS. Man kan liksom bildsätta det genom att säga att det är liksom lite mer kroppen i det och inte liksom längden på låten, alltså höjden på en person eller på en byggnad, utan det är liksom kroppen i det som måste liksom, innehållet som måste lyftas upp lite grann. Lite bildigt talat helt enkelt där, va? Så vi gör så här nu. Det här är inga stora tweaks som jag gjort nu, det märker ni som lyssnar och som ser detta. Utan det här handlar om att försöka bara liksom tänka, vad är grundidén med originalmixen? Och i det här fallet, återigen, det är ingen perfekt mix. Jag har gjort om den alla dagar i veckan. Men nu testar vi detta liksom for educational purposes. Och se vad vi kan liksom hjälpa upp den i då. Så att om vi tar bort allt och lyssna lite grann här runt refrängen, ska vi se om vi hör någon himla skillnad. Okej, och så lägger vi då på alltihop.
Lyssna gärna på virven. Den har fått en ganska skön liksom snärtighet som gör att det är den som ofta ligger i de här pikarna också. Den har liksom tämjt lite grann. Rösten kommer fram. Vi har lite rundare bas. Och... All the impossible for a while. Och så vidare. Tänk på när ni gör detta. Alltså om vi pratar om bara som det vi gjorde från början här nu. Först så tar vi bort lite grann av det vi inte behöver. Jag tycker det är ett bra startläge. Man kan göra detta på miljoner olika sätt. Men ta bort det ni inte behöver. Och sen kolla över pikarna lite grann. Tämj dem lite grann. Om det behövs. I det här fallet behövs det verkligen. Och sen kan man börja tweaka. Vad vill man ha mer i form av frekvenser. I form av dynamik. Sätt en limiter som sista grej så att vi verkligen får upp volymen dit vi vill ha den. Inte för mycket, det är viktigt också, då tappar man liksom det dynamiska i låten och det vill vi verkligen inte. Vi jobbar ju med musik här, eller hur? Lycka till! Det är så otroligt kul att så många av er väljer att bli prenumeranter här på kanalen. Vill du också bli en av dem, klicka i knappen här nere. Och är det så att du vill få din låt reagerad på, analyserad och se om vi kan hitta några förbättringar kring din nästa produktion, så kan du också bli medlem på kanalen. Detta är en medlemsförmån och jag ser verkligen fram emot ditt material där. Hoppas vi ses nästa gång och du skriv gärna någonting i kommentaren om du vill se något speciellt. Det underlättar jättemycket. Ha det gött. Hej.